Vi sänder nu det 14:e programmet i Zoom och det handlar om hur det är att vara busschaufför. Hej. Den här bussen går jättebra. Gör det? Ja, verkligen. Vilken tur då. Ha det så bra. Tack. Hej då. Hej då. Och när man börjar, tidigaste kan man börja 4:30. Och då får man ju gå upp, ja, 2:45 på morgonen. Eller på natten kan man ju nästan säga att det. Då får man ju gå och lägga sig tidigt för att kunna orka och gå upp. För att man måste ju tänka på att man måste sova ganska mycket för att orka sitta och köra. Va? Man får ju verkligen inte komma trött till jobbet. För att då kan det hända olyckor. Mina arbetstider, de är ju väldigt oregelbundna och man jobbar ju mest på tidiga morgnar och sena kvällar. Så att det är väl det jag upplever som det mest besvärliga jobbet, att man liksom är aldrig ledig när andra är lediga, utan man har ett servicejobb. Och man ska gå upp tidigt och köra folk till jobbet och man slutar sent för att man ska ta hem folk från jobbet också. Och sen så sitter man och kör fram till 1:30 ibland på kvällarna och kommer hem väldigt sent och då är det ingen uppe som kan umgås med mig. Och sen när man går upp tidigt på morgnarna istället så kör man hela dagen. Det är väldigt jobbiga arbetstider och man jobbar ju mycket på helgerna också. 2-3 helger i månaden kan det bli. Men sen när man har jobbat några år, då kan man söka tjänster med bra arbetstider. Man kan få tjänster som har heldagslediga, som är heldagslediga. Och
man kan få tjänster också som slutar ganska tidigt på kvällen och börjar inte så hemskt tidigt på morgonen. Men då kanske man får jobba ett eller två år för att få en sån tjänst. Men jag tror att många tycker att det är ett skitjobb, att man... Det är ju ett servicejobb. Men jag tycker att själv har jag ett bra jobb. Alltså jag trivs väldigt bra. Jag vill inte sluta. Men jag skulle ju inte vilja sitta och köra jämt i Stockholm, utan jag hoppas vi får komma ut till Norrtälje, ett förortsgarage, och sitta och köra ute bland öarna och längre sträckor. Först när man kommer till jobbet på morgon, då tittar man efter vilken vagn man ska ha. Det finns en lista uppskriven vid vilken numret på tjänsten och numret på vagnen, vilken man ska hämta vid rampen. Sen vänder man en lapp på en stor tavla där också tjänstens nummer finns. Då vänder man den för att bevisa för de övriga att man har kommit och tagit sitt jobb. Sen går man ut till skyltrummet och hämtar en sidoskylt och en turbricka som man ska ha med sig ut till bussen. Och efter det går man ut till bussen och kopplar loss den från rampen och backar ut och kör till den hållplatsen när man börjar tjänsten. Tjänstgöringstiden är egentligen, om man börjar 5.30, då kör man 2,5 timme som längst, då har man kafferast. Sen kör man igen 2,5 timme för matrast och sen är det 2,5 timme tills man slutar 14.15. Passning, det innebär att man sitter på garaget och väntar. Ifall att det kan bli någon sjuk, en buss kan bli trasig, eller någon kommer för sent eller försover sig, då är det jag som ska hoppa in. Det innebär alltså att man sitter passning. Man är en inre pool. Och den yttre poolen, det är dagkommenderingen.
Nej, jag ska heta så. För att de som är sjukskrivna, då vet de liksom att de kan inte komma till jobbet och då får jag ta deras tjänst. Men sjukskriver de sig en timme förväg, då är det de som sitter på passning som får hoppa in. De två linjer jag kör har ju egentligen samma tider, både börja och sluta. Man har den ena före matrasten och den andra efter matrasten. Den man börjar med klockan 5.30 till 8.09 ungefär. Det är den som är mest jobbig. Dels är det svår väg, så att det är backar och kurvor och svängar. Och då är det precis just när skolbarnen ska iväg, så det är ganska påfrestande. Den andra däremot som man har efter den tiden då till 14 och 15, den är, dels är det bra körväg rejält. Breda vägar och asfalterat också där. Det är mycket mer folk på den. Men det är bättre körväg och då blir det också bättre med tid. Fördelen med att köra samma linje tycker jag är dels känner man till alla vägar och korsningar och sådär, och råkar det bli halt så vet man just där och där ska man ta det extra försiktigt. Och så lär man ju sig som sagt känna passagerarna. Det är också en fördel. Nackdelen är väl det att de tycker man kan, har de glömt sitt 70-kort så tycker de kan få åka ändå, och dels är första i månaden. Så tycker jag, vi har glömt att köpa. Jag kan få åka med och köpa det här märket mot pressbyrån där och där. Men numera fungerar inte det så. Jag får se till att de har märket när de kommer den första. Ja, man får vara ganska bestämd. Det får man vara. Ja, ett av det som är mest påfrestande är ju om man blir sen. Inte kan hålla tidtabellen och fråga varför man är sen. Det orkar man liksom inte hålla på att svara ideligen. Så det är väldigt vänligt, jag inte, utan då får man faktiskt säga ifrån lite grann så att se och så hänger det ihop, och det är inget att göra åt, det får ni finna er i bara. Så är det dags att komma nu. Sådant händer, och gärna tidigare nästa gång. Förseningar kan ju bero på dels att det kan bli fel på bussen, besvärligt väglag, mycket folk. Och man kanske stannar till vid några hållplatser för att invänta någon som kommer springande och sådär. Och det behövs inte så många uppehåll förrän man är både 5 och 10 minuter försenad. Det roligaste jobbet är ju när allting fungerar. Man kommer i tid och allting klappar så där tidsmässigt. Passagerarna är på gott humör och allting. För det mesta går det bra, får jag lov att säga. Tur 2 kom. Ja, det är linje 617 tur 2 i Täby centrum. Jag har problem med bromsstycket. Kan jag få ett vagnbyte, kom? Ja, hörru du, det är uppfattat. Vi kommer med ny vagn omedelbart.
Klar slut. Och sen så kontrollerar jag att jag har bränsle på den mätaren och att tempen inte är för högt. Mm. Och sen så kontrollerar jag att jag har fullt arbetstryck i tryckluftssystemet. Om man får 5 veckors utbildning, 3 veckor första kursen då man får introduceras på företaget. Och sen så är det en teorikurs och så får man lära sig att köra då. Och så är det uppkörning. Och efter den, om man då klarar den, så fortsätter man på linjekännedomen i 2 veckor. Och sen är man då klar. Och då får man köra elev på de olika linjerna med busschaufförer då. Man sitter själv och kör och så sitter en ordinarie busschauffören bredvid och instruerar. Så man får ganska god handledning i början. Jag tycker att utbildningen är inte tillräcklig för att de veckor man ska lära sig köra buss på, de är alldeles för korta. Man hinner inte med så mycket. Och man sitter i allmänhet 2 och 2 och kör och det blir så liten effektiv tid att köra på. Så att det borde vara längre, mycket längre. För att man är inte säker på att köra efter 5 veckor. Hörru du, jag har fått fel på en vagn vid TB Centrum. Det är bromstrycket. Har ni möjlighet att åka dit och titta på det? Ja, har du vagnsnummer? Ja, det har vi. Det är 6925, hörru. 6925? Ja. TB Centrum? TB Centrum, ja. Åker dit och tittar? Ja, vi har fraktat ner en annan vagn så det är klart med det. Men det är frågan om vi ska ta bärgning på vagnen eller om ni tar hem den själva. Vi försöker ta hem den själva, hörru. Ja. Jag återkommer annars. Ja, det är fint. Bra. Tack ska du ha. Kommunikationsradion är ju vår stora säkerhet när vi sitter och kör. Det kan bli något fel på bussen eller bränslet kan ta slut. Vad som helst kan ju hända. Man kan ju till och med bli överfallen eller något liknande. Och då är det bara att ropa på radion till vårt garage. De svarar i regel med detsamma. Och då talar man om vad som är fel och säger att man står där och där. Och då kommer de ut med ett vagnbyte eller vad det nu kan vara som behövs. 13318 till trafikexpedition. Och då är det en sån som sitter kanske passning som får åka ut och hjälpa mig. Har du på mig? Ja. Det är en kille som ringt sig sjuk här, så du får gå ut på den här tjänsten. 503 616 23 vid Danderyds sjukhus. Avlösa 908 och 25 minuters på tid till 12.23. Varsågod. Ja, får jag matras då efter 12.23? Det kommer en ny kille och avlösa dig 12.23 då. Jaha. Vad får jag för vagn då? Vi ska se här. Du kan få 917 på C. Okej. Okay. Fint. Jag började köra 1973, så det är jag inne på 50 året nu. Ja, varför jag egentligen började, det var för att ändrade familjeförhållanden och intresset för bilkörning. Ja, jag hade ju varit hemma i många år och barnen blev stora, så tyckte jag att jag ville ha något jobb utom hemmet liksom. Så jag tyckte att det var lämpligt det där. Det som jag tyckte verkar väldigt stort och mycket att lära sig och ansvaret och allt det tekniska och sådär. Tycker jag var, verkar väldigt skrämmande i början. Det är väl ett handikapp egentligen att när man inte är kille med det tekniska. För det hände mig här nyligen med att bromstrycket inte hölls. Och jag kom inte loss vid från platsen där jag stod. Och jag fick ropa på avlösningsvagn och utbytesvagn. Och det tog ju 10 minuter innan den kunde komma. Men då kom det fram 2 killar i 10-årsåldern då. Och undrade vad det var för fel och jag talade ju om då att det var bromstrycket som inte höll. Och så är det som sjönk. Ja, det är ju andra gången du gör så här, svarade de mig då. Det är inte mycket att tillägga.
När man börjar vid S eller börjar köra buss så har man först någonting som heter dagkommendering första året. Men sen i slutet på varje år, i oktober, november, finns det något som heter val. Då väljer man den linje man önskar köra. Och beroende på hur länge man har varit anställd, där är det liksom avgörande vilken linje man har chans att få. Så den tjänsten jag har nu, det är 5 dagars vecka och lediga helger på de tjänsterna. Och helpass heter det. Man har delat pass, det är om man har timmar på dagen, kan gå hem eller så. Men helpass, då jobbar man i ett och sen går man hem. Ja, det har väl alltid varit ett mansdominerande yrke, kan man säga. Och det är väl så att killar anses kunna köra bättre överhuvudtaget. Och därför är det mera killar som kör. Tjejerna liksom vågar inte, de tror inte att de klarar av det. Jag tror egentligen inte att det är någon skillnad. Jag tror att både tjejer och killar kan köra lika bra. Absolut. Och om de har en bra körvana innan med personbil, det måste man ha, för annars så kan man liksom inte klara av att köra en buss. För det är ju lite svårare, men det är inte någon större skillnad. Det som man fasar mest för när man sitter och kör, det är ju att man ska krocka, att det händer en trafikolycka. Att det är halt och man kör av vägen och det kan bli personskador, att passagerarna gör i sig illa. Och det tycker man är hemskt ruskigt. Och det är det man sitter och fasar för mest. Man liksom är orolig för det. Man känner att man har stort ansvar. Och man vet att det är på mig allt hänger om det här går bra nu. Det jag upplever väldigt positivt i jobbet, det är att vi har ett enormt fint kamratskap. Och jag tror att det är så på de flesta bussgarage. Vi håller ihop. Och det är klart, det är inte så många flickor som jobbar, men kontakten mellan flickorna och pojkarna är väldigt fin. Och vi accepterade vi tjejer som jobbar. Det är vi. När jag bestämde mig för att jag skulle börja köra buss och berätta det hemma, så var väl reaktionen ganska negativ, kan man säga. De tyckte väl inte att vara busschaufför, det var väl inte ett speciellt fint jobb. Men efter ett tag när jag hade börjat utbildningen och började köra bussen, så ja, de ändrade helt och hållet åsikt. De blev nästan stolta, kan man säga, över att deras dotter satt och körde buss. Och lönen, den är ju relativt bra, måste jag säga. Klart, man vill ju alltid ha bättre, va? Men jag tycker att om man jämför med andra jobb som jag har jobbat inom sjukvård förut, och det är ju bra mycket resultat. Ibland så kan det kännas riktigt bra att köra. När allting fungerar, solen skiner och det är vackert väder och det är snälla passagerare i bussen och man har gott om tid på sig. Och vägarna är fina och då känns det jätteskönt. Alltså, då känns det som att man äger hela bussen. Passagerarna, de liksom, det är mina passagerare. Nu är det jag som kör.
Och nästa vecka återkommer Zoom-redaktionen med sista Zoom-programmet för hösten. Programmet har rubriken Varför är de här? Och handlar om våra invandrare. Tjejer växlar spår är rubriken på en av artiklarna i nummer 3 av Zoom-tidningen. Den handlar om en av Sveriges första kvinnliga lokförare. Och på sista sidan finns som vanligt ett bildkryss. Programtidningen kan beställas från Utbildningsradion, förlaget, 115 80 Stockholm. Och beställningsnummer är 8213. Vi gör nu sändningsuppehåll. Återkommer klockan 12 med en repris av förmiddagens program Hallå vadå? God morgon.